Hej alla! Hej alla och hjärtligt välkomna till denna kabaré. Mitt namn är Tim Högelid och som ni kan ana så är jag min mammas son. Det är i och för sig de flesta söner, men jag är just min mammas son, det vill säga Lena Dur Högelid. Ikväll så kommer vi att få njuta av musik och uppträdanden i absolut toppklass. Och jag är säker på att det kommer bli en mycket minnesvärd kväll. Kvällens tema är ju en person. Den personen som vi alla är här för. För vem, om inte min mamma Lena, skulle välja att fira sin födelsedag på just detta sätt i en sån här situation? För många så kan det verka som ett ganska oväntat drag. Men inte om man känner min mamma. Då är det precis väntat. Att ta en idé, utveckla den, göra den alldeles stor och fantastisk. Man förstår inte hur det gick till eller hur det lyckades, men det blir fantastiskt. Och trots att du och jag på många sätt är ganska olika varandra, så finns det många sätt som du inspirerar mig på. Du har lärt mig att lära känna mig själv. Du har lärt mig att drivas av lust. Du har lärt mig att våga och att sluta skämmas. Och ditt sätt att alltid kämpa på och tro på morgondagen har lärt mig att alltid kämpa på och tro på morgondagen hur idag den ser ut. Och jag är så glad och tacksam för att jag fick just dig som mamma. Världens bästa mamma. Och jag älskar dig. Men vi har ju faktiskt fler här än mig som vill fira dig idag. Genom kvällen så kommer vi alla att få ta del av olika uppträdanden som alla berättar sina små egna historier om dig och har sina egna kopplingar till dig. Först ut är en sång som vanligtvis brukar vara en grand finale, inte minst på alla de Västerbro Songline som du anordnat på din favoritplats Västerbron. Och den som ska framföra den är kanske ännu mer av en favorit, nämligen din make Niklas. Det var hösten 2003. Lena och jag hade bara känt för några månader och jag hade tillbringat helgen i Norra Ängby där hon bodde då. På söndagskvällen blev jag sjuk, så på måndagen kunde jag inte gå till jobbet. Så jag blev kvar där i Norra Ängby. Lena gick till sitt jobb, Tim, Pelle och Felicia gick till skolan och där var jag. Vi har lyckats ändå ta mig till Islandstorget, tror jag det var, där det fanns en DVD-uthyrare. Och där hyrde jag en film som jag hade hört talas om, som heter Sweet and Lowdown, som handlar om världens näst bästa jazzgitarrist. Och i den där filmen så spelar de efter ett tag en låt som grep mig väldigt starkt. Det var väldigt, väldigt vackert. Det är en låt som jag aldrig hade hört förut och som jag direkt anknöt till. När Lena kom hem från sitt jobb så spelade jag upp den där. Vad tycker du om den här? Och hon blev också lika förtjust. Så började vi googla, vad är det här för något? Och så visade det vara en låt som heter I'm Forever Blowing Bubbles. Det är en musikal hit från 1928. En Broadway-låt. Och sen dess har det blivit något av Lenas signatur. Den här I'm Forever Blowing Bubbles. Och texten handlar om att vi blåser såpbubblor som kan vara förhoppningar, det kan vara drömmar, det kan vara saker som vi vill göra, kanske hoppas på att göra. Ibland så seglar de där bubblorna ganska länge, ibland så ser det puff, så försvinner de ganska fort. Och så där är det med oss människor också, att vi är som vackra såpbubblor som seglar omkring i atmosfären en liten stund. Och för alla oss så är det så att till sist så säger det puff och så är det slut. Och för dig Lena så säger det puff ganska snart. Men det finns grejen att det finns liksom sidobubblor som åker omkring. Och de däremot håller mycket, mycket längre. Och då tänker jag liksom den här bubblan som är Lenas sång. Den här bubblan som är Lenas skratt. Den här bubblan som är Lenas entreprenörskap. Den här bubblan som är Lenas författarskap. Den här bubblan som är Lenas springben.
allt det där, de där bubblorna kommer att finnas kvar jättelänge och åka omkring i atmosfären sen. Men nu ska jag spela den här bubbellåten i alla fall till sist. Och Lena, jag älskar dig verkligen. För mig roliga ordvitsar som mitt galleri finns det inga galler i och knäpproliga låtar som öken. Låtar som lockar till mycket skratt. Och visst, skratt är ett av mammas vanligaste uttryck. Men det är framförallt i sin professionella roll som psykolog som mamma har djupdykt i skrattet och dess effekt på oss. Eller som man säger på fackmannaspråk, dialatologin. Och i mammas bok i detta ämne så fick den låten som vi nu ska få höra äran att inleda kapitlet Leendespråket. Nu är det plats på scen för Robbankören som framför Gråten är en omvänd glädje.
Det tog lång tid för mig att förstå. För jag fick lära mig tårarna mera som ett hot. Något man skulle dölja och försöka kämpa emot. För att besegra världen, så en dag, en mask, så hade jag, trodde jag, lyckan i en ask. Men effekten blir ju, som du vet, man hamnar lätt i någon slags likgiltighet. Det är som att försöka stanna tiden, eller ta bort allt svart, eller kasta ena åran, och så kommer man ingen vart. Man bara känner hur man stenar och drömmen, den går i krasch. Och det stiliga leendet går över i grimas. Men precis som dagen växer in i natt, går också plåga och sorg över i klingande skratt. Gråten är omvänd glädje, glädjen omvänd gråt. I verkligheten följs de åt. Nästa framförande kommer att framföras av min bror och min pappa. Musik har alltid varit en stor del av familjens liv. Både på frivillig basis och på ofrivillig basis. Mamma hade vett och artighet nog att koncentrera sin sång till främst eftermiddag och kväll. Detta gäller dock inte alla. En vanlig konflikt var hur tidigt på lördagsmorgonen är det okej att sjunga. Detta då jag och Pelle var helgtrötta tonåringar. Och då pappa tyckte väldigt mycket om att sjunga väldigt högt. Men någonstans verkade det som att Pelle insåg att if you can't beat them, join them, då de nu tillsammans ska framföra Pride of You Too. Vilket vi självklart gärna gör. Och vi fick ju noggranna instruktioner. Och instruktionerna så stod det rekvisita. Och då tänkte jag, vad är jag nu? Men då tänkte jag, då är det bra om jag tar med mig någonting som Lena har gjort. Som är riktigt roligt. Roligt att ha. Min egen sockerkondimössa. Thank you.
One man come in the name of love. One man come and go. One man come here to justify. One man to overthrow. In the name of love. What more in the name of love? In the name of love. What more in the name of love? One man caught on a barbed wire fence. One man he resist. One man washed on an empty beach. One man betrayed with a kiss. In the name of love. What more in the name of love? In the name of love. What more in the name of love? Early morning, April 4th, a shot rings out in a Memphis sky. Free at last, they took your life, they could not take your pride. In the name of love, what more in the name of love? In the name of love, what more? In the name of love, in the name of love, what more in the name of love, in the name of love, what more in the name of love? Do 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 do. Do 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 do. Nästa på scen är födelsedagsfiraren själv som kommer att sjunga Quando men vo. Är det rätt? Quando men vo. Jag tar med 24 gånger att få rätt uttal. Ur Puccinis Bohem. För 5 år sedan så bestämde sig mamma för att nu var det fasen dags att ta tag i den här drömmen om att sjunga opera. Det började med en kurs på Stockholms operastudio men ledde snabbt över till ett helt operasällskap. Detta sällskap, Opera Giraff, där mamma är initiativtagare och sångare, är ett amatörsällskap men med en sällan skådad professionell kvalitet. Plats på scen för sopranen Lena Dur Högnerlid. Thank you.
Ja, tillbaka till programmet. För några månader sedan hade jag en av mina starkaste upplevelser på Dramaten då detta nummer framfördes. Spoken word är en konstform som gränsar till teater, rap, skriven poesi och storytelling. Ett fåtal utvalda personer hade blivit inbjudna att framföra sina verk en dag kväll på Dramatens lilla scen. Och det gick att ta på stämningen när det här numret framfördes. Och jag kunde heller inte ha varit stoltare. Det är nämligen dags på scen för min syster Felicia Hägmelin. Some person say, they're all ours. No one can own anything in this world. Every atom is just spinning to connect with the others. We are just different parts of a huge jumble. Breathing. So stars and queer dolls and proud fellas. And people feel like they'd be better off if they were maggots. And the hobos and the homos and the yolos and the grasshoppers and the beboppers and the hoppers and the coppers catch the ones who ate them, the ones who chose to hate them, and wake up the straight people who walk like, they need a high five to loosen up. In the face with the wide open palms, slow motion. So they have time to shake up that stale emotion, collecting in the corners like dust, pieces of fallen off skin, bits of what was shut out just not to be let in, to the elbows and the broken trees and the crooked hands and the pointed-feeted boys and the slouching girls and the women who walk for water. To the CEOs, to the elite, to the men in between who never offer their seat, to the heart-shaped leaf, because some days I just see heartbeats, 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 plug into the wall. Wires and tubes and whitewashed cubes, you know, the worst day might always still be coming. You know, the tide may always be thinking about turning right back in, smashing up glass jars against the rocks. Seaweed and salt mingling with the finest of seashells are raisin fingertips plucked off the seashore, shore. Worst day might still be coming. But you know, so may the best of days. The goldenest of sunrises, and the palest of white roses, and juicy grass, and tittering into your shoulder, and the coolest climbing of the mossiest bulb, and the temperature drop, they'll make you shout out loud. I swear to God, I'll become a hermit writer if this winter becomes any colder. And breezes in the spring, when the light bulbs in the trees, just with the of vibrations. Gravel. Crunch, crunch. To all of them, from all of her, the stars, this world, she'd say, fist trembling, voice of dark chocolate and ink, to the sea of faces, visible and veiled, forgotten and remembered and in between. Let us all unite and celebrate. Let us all unite and celebrate. Bravo.
Ja, nu är det dags för en avstickare åt ett annat håll i mammas musikkarriär. Från opera till rock. En sommar för ett år sedan tänkte mamma att trummor, det verkar rätt kul att spela. Sagt och gjort. Ingen fara. Sagt och gjort, efter en vända på blocket, ett popcorn och madame och ett par trumlektioner så dunkade taktsäkra slag ifrån källaren till Enskede. Som trumspelare är det ju dock ännu roligare om man har ett band att spela med. Där Lena träffade vännerna som tillsammans med henne utgör Lavia Rides. Vi kommer ikväll att få höra de egenskrivna låtarna Dreaming och Chaos då bandet har återförenats särskilt för att kunna uppträda för er ikväll. Thank you.
Eftersom en annan av kvällens gäster, Yvonne Åsland, tillika en av mammas bästa vänner, precis hade varit med och avslöjat Macchiarini-skandalen, så blev den mytomspunna trollflöjten till en inte lika magisk, men minst lika omtalad strupe av plast. Det är plats på scen för strupkvintetten ur Vita lögner. Well,
löjlig kvalitet. Det var, vad är det, 2 år sedan vi senare körde den tillsammans. De håller precis på att öva in vårens föreställning, så om ni är intresserade så får ni se till att hänga på låset, för det börjar bli riktigt svårt att få biljetter när de släpps. Men nu är det dags för ytterligare ett nummer som har fått den äran att inleda ett kapitel i mammas bok. Den här är Jag blir så glad. Musiken kommer att framföras av Peter Botens trio och sjunger. Det gör vi faktiskt allihopa tillsammans. Och texten är ganska enkel att lära sig. Den är kort men kärnfull. Jag blir så glad när jag ser dig. Det är hela texten. Och ett tips är att det blir dubbelt så roligt om ni tittar på era solskrannar när ni sjunger. Thank you.
alltså Peter Botén på klarinett. Tack Peter, det är en stående klassmer musik. Miriam Oldenburg på dragspel. Och så har vi sist men inte minst på bas hos en Nordenfält ikväll. Hjärtligt tack. Dags för en sång som jag får min Uppsala tid mest känner igen som Punchen kommer.
Men det blir ingen punch, utan det blir istället i sitt originalutförande som Leppartiger från operan Glada Änkan. Framför den gör Tassos och Ikomi från operan Giraff. Under sommarlovet innan mitt första år i gymnasiet så gick det ett musikprogram på SVT som uppmärksammade up and coming svenska band. Jag och min bror blev direkt förälskade i ett av dessa band när vi hörde deras låt Man Must Dance. Det tog inte lång tid förrän även mamma hade hört dem, och sen dess har det varit det stora favoritbandet. Jag kan inte på båda mina händer räkna antalet gånger som mamma och Pelle varit på deras konserter tillsammans. Vi ska ha ett potpourri av Jonossi, och framför det gör Pelle och Mika!
lite öga. Så, vad härligt att få spela den här låten och få vara på scen igen. Till skillnad från flera andra proffs och scenproffsmusiker så är jag och Mika i två glada laxar när jag spelar på fritiden. Eller Mika? Jag är nog den gladaste laxar. Men det är jättekul att få göra här och få göra för dig, mamma. Once a failure, always a retard. Go through books, just read. I went to school with an offer for my teacher. He thought, please don't look down on me. If you think love will come towards you like a warm summer breeze, you got your hair among the clouds and you will never be free. You spend many nights alone. Whoa, I know. Where I once came from, and I didn't know what's the point of doing anything if you'll never notice. I will sit and wait for you again. Thank you.
dröm om det ljuva livet. Kommer aldrig vara med om det, blir aldrig mer om ursäkt för sakerna du aldrig gjorde. Och det äter rötterna ligger i din säng. Åh Gud, det gör så ont att något så nära kan vara så långt bort. Kom igen Lena, vad skulle vi annars göra? Kom igen Lena, kom igen. Kom igen, kom igen Lena. Nu går vi från musik till ett mer verbalt framförande. Mamma och Karo, som är nästa person på scen, lärde känna varandra på Previa. Och Karo får ikväll representera alla de olika vänskaper och kontakter som mamma har knutit till sig genom arbetslivet. Välkommen på scen, Karo. Ska jag vara riktigt ärlig så är det som en cirkus där uppe. Så vi tror att du kommer att känna dig som hemma. För det första, alltså alla är fria under ansvar hos oss, men girafferna, de är inte riktigt integrerade. De drar runt i stora gäng och spettar i molnen. Det får man absolut inte göra. Det kan tyckas oskyldigt, men det blir alltså jättemycket spött i de här månaderna. Särskilt av giraffer, så sjukt långa halsar. Jävla gudrun. Och vad händer med det sen? Jo, det hamnar hos er. Det blir regn, det blir översvämningar, det blir allmän katastrof. De här girafferna, de behöver någon som kan vara bestämd och kärleksfull på samma gång. Om någon som verkligen gillar giraffer. Om någon som ser och kan se dem. Och Lena, vi upplever att du ser giraffer även där de inte finns, och vi tror att de kommer älska dig. Ja, de kommer det. Så det är det ena.
Det andra är att alltså, du har ju varit sms-livräddare här på jorden. Det behövs inte riktigt på samma sätt hos oss. Vi jobbar med kroppen. Det är inte så viktigt att allt funkar på den, helt enkelt. Men nu plötsligt den kan låta så finns det alltså livrädda människor även hos oss. Vi undrar ibland lite vad det är de har missat, men de verkar inte ha släppt sargen. Alltså de håller i sargen och vi har inga uppgifter redan på att du någonsin har hållit en sarg. Det står faktiskt här, vet inte vad en sarg är. Vi tror därför att du är extra dundergenial på att få folk att släppa det som du aldrig har hållit i, helt enkelt. Våga halka runt lite och ta ut svängarna och tro på det i ditt liv. Det tror jag skulle funka. Nu ska vi se här. Jo, det blir så tråkigt med panikslagna folk, tycker ni. Och en som håller extra krampaktigt i den här sargen, det är den här operasångerskan Birgit Nilsson. Herregud, som håller. Så som hon tjoade runt på scenerna här på jorden kan man knappt tro att det är samma person. Måltyst. Stel som en, ja, man skulle kunna tro att dirigentpinnen hamnar på ett olyckligt ställe. Eller jag kan säga jag ska inte lägga en värdering i det för att det är... alla är välkomna. Jag kan säga att jag träffade en läkare en gång där uppe och han sa att han hade träffat en patient som kom in till akuten och som hade faktiskt jag säger det här nu, en patient som hade stoppat upp en dockservice som hen inte fick ut. Men vi går igång på olika saker så jag vill inte utesluta någonting, men alltså Birgit, hon verkar inte lycklig, hon är som ett med sargen. Ja, och då var det så. Nu hamnar jag lite utanför manus. Nu ska vi se så jag hittar tillbaka. Precis. Den gudomliga styrelsen och jag, vi var alltså inne på din hemsida och surfade runt. Och när vi hittade så tänkte vi, det här kommer hjälpa. Det onanistiska skrattet. Och vi tänkte så här, Alena genial tänkte vi. Och så tänkte vi att om det onanistiska skrattet goes opera, tänkte vi. Så vi började öva, jag och gudomliga styrelsen, men... Frågan är hur bra det blev, för att de där jävla vargarna, de börjar ju yla när de hör andra som låter lika. Tydligen så lät vi lite lika, för att det kommer jättemycket vargar som börjar yla och det var inte alls meningen. Och Biggan, hon spände skinkorna ännu hårdare, tror jag, så att det funkar. Vi behöver coaching av dig. Ja, det är så jag tänker, att det där kan vi lösa tillsammans. Det var det andra problemet. Och så nu kommer vi till det tredje. Som vi vet nu, sen kan det ju bli mer, men som vi vet nu. Och det är det här bandet som heter, de kallar sig Sankte Per små harar. De tycker det är lite roligt för att, alltså Sankte Per han finns ju inte, men ni, ja, några här på jorden verkar tro att det finns en Sankte Per. Så de heter det. Men nu vill de byta namn till Sankte Per små horor. Och det är ett problem att de saknar trummis helt enkelt, så att om du kommer fundera om du vill vara med där, kanske de ska lansera nya låtar köra en turné och kanske kan ni bjuda med Biggan och håll bara koll på trumpinnarna, tänker jag. Nu ska vi se. Jo, så här, Lena, alltså, som du märker, du behövs verkligen och vi är jättemånga som längtar efter dig. Och jag hoppas att du inte har blivit avskräckt nu när jag berättade om det här. Det är lite rörigare än vanligt. Samtidigt så tänker jag att ni alla kan också vara medvetna om att det inte är så jävla fluffigt där uppe. Det här är jag bara på mig för att ni ska känna...
trygghet. Det är inte klockor som pinglar och körer som sjunger, det är inte det, och harmoni varenda broccoli, det är inte så alltså, utan, och det här, det är inte så ljust heller, ni behöver inte ta med solajer eller så, utan ni pratar om det här ljuset i tunneln. Alltså, Benny, vår vaktmästare, han har en jättestark ficklampa som han lyser med den här första gången, som kan vara lite mörk. Så, ja, jag tycker vi har lagom ljus där. Halvljust. Ja. Lena. Alla människor som kommer till oss är speciella. Och ibland kommer någon som är alldeles speciell. Och du innehåller så mycket klokhet och generositet och värme och lekfullhet att det liksom, det breder ut sig en förväntan där uppe, lite som en varm och mjuk filt som du kan vandra i. Vi ska ta hand om dig. Stort tack för det, Karo. Det var väldigt roligt och väldigt fint. Nu kan jag be att min bror kommer upp här. Var han nu är? Där! Ja! Det är så att när Stålmannen lämnar kostymjobbet så drar han av sig glasögonen och kläderna. Och på sig en färgglad byggstress. När Pelle lämnar kostymjobbet som managementkonsult på SCB så drar han av sig glasögonen men på sig en mössa, en hoodie och kör en headspin. Så nästa på scen är min mycket vigare, mycket taktsäkrare och mycket coolare bror, Pelle. Är det jobbigare före eller efter man blir manager som en konsult? Efter. Är det några särskilda, ni pratar mycket om så här, drivare och sånt. Är det några särskilda drivare som du ser? Bakom tröttheten? Öl. Okej. Okay. Så det är alltså öl som orsakar av manager som en konsult jobbet? Och manager som en konsult jobbet. Okej. Okay. När jag och Pelle började faktiskt breaka tillsammans. Pelle var då 12, jag var 13. Jag höll i ett år. Pelle håller fortfarande. Men det är inte så himla hårt. Dels är jag lite trött, men sen så det sopade jag av här efter att glaset hade gått sönder. Det var vår första breakdance-lektion. Det vi fick lära oss då var det viktigaste om man ska vara en b-boy är att man ska vara redo att breaka när som helst. Oavsett om det är cement, asfalt eller liksom glasskärvor. Men jag tycker att det är fair.
Ja, det där hade man ju velat kunna göra. Jag har förut en fråga som jag fick typ 20 gånger nu i pausen var, det var verkar som att det är många som var väldigt imponerade över Felicias framträdande, och det var många som undrade om materialet är skrivet av henne själv. Och frågar Felicia själv då. Ja, det är det! Oj, oj, oj. Nu är det dags för en av mammas favoritlåtar som jag ska framföras av två av hennes favoriter. Det är Miklos och hans dotter, tillika min bonussyster, Mina. Jag är en ordentlig konferenser, så jag gör min research. Och i min research så hittade jag en intervju med Miklos från 94-ish, från när den här skivan kom ut, som den här låten är ifrån. Där fastställde han följande. Den här skivan, det var ett kommersiellt hopplöst projekt redan från början. Den är inte ett statement i videovåldsdebatten. Det finns ingen röd tråd eller pedagogik bakom skivan. Trots det så blev det en mycket märkvärdig skiva med enkla men väldigt kraftfulla budskap som även förtjänade Miklos med en Grammis. Så det är dags för en alldeles särskild låt, alldeles vanlig. Också väldigt komiskt att stå här från att, utan att fråga om lov, att min pappa satte halva min systers face och min fot på skivomslaget. Att få stå här typ 23 år senare och spela, eller är det kanske 23, 21 år senare. Det är lite här. Och eftersom jag också fått sett Lena sjunga den här låten många gånger så känns det väldigt fint att få sjunga den här för dig. Yeah.
När mamma för första gången hörde finsk tango i Niklas kök tyckte hon ärligt talat att det var lite svårt att hålla sig för skratt. Men efter att ha hört Kärlekens jävla trälar och deras tolkning av finsk tango så var det snarare svårt att hålla sig för dans. Så nu plats på scen för just Kärlekens jävla trälar med There is a hound in my hunger for you. Det här är låten vi trodde skulle öppna världen för oss. Naivt. Äntligen någon som önskar den. Reach that lovely moon, it's in my hunger for you.
There's a hand on the wheel tonight. There's a hand on the wheel tonight. There's a hand. Sista numret för ikväll. Därför så återstår det bara några få saker för att säga. För det första så skulle jag vilja tacka Johan som smiter iväg där nu väldigt mycket. Som har fixat ljudet åt alla. Danilo måste komma fram också. Men jag ber också att få tacka för mig och tacka för att ni har varit en så himla härlig publik. Och framförallt tacka för alla de fina framträdanden som vi fått se ikväll. Och det återstår nu bara en sista grej, och det är att familjens pater noster, min morfar, ska få komma upp på scen och avsluta det här. Innan det blir dansgång. Lena, du har fått alldeles speciella egenskaper av de tre främsta grekiska gudinnorna. Afrodite, kärleksgudinnan med skönheten. Hera, kvinnornas beskyddare. Och framförallt Pallas Athena, den modiga och kloka. Men då är det så att det krävs två för att dansa tango, som ni vet.
Och kvällen till ära, eller dagen, vilket ni vill, så har Lena på sig ett diamanthalsband i form av ett hjärta som hon har fått av sin älskade mamma. Och som naturligtvis har bidragit till generna som har på flera olika sätt framkommit i kväll. Allas tid är utmätt. Somligas tydligare än andra. Men begreppet tid är fantasiägande och har fantastiska dimensioner. Och Lena, hon kan trolla med tiden. Och det är en alldeles säregen egenskap hon har. Hon kan transponera tid till bland annat kärlek och glädje. Och det kanske är det som kallas för lycka. Just nu förvandlar Lena 3 minuter som jag har fått ikväll till 180 sekunder. Eller kanske till 180 miljarder nanosekunder. Tanken svindlar. Till mig som pappa har Lena sålunda gett 58 år. Eller 500 000 timmar av lycka. Och många andra här har fått sin beskärda del av detta också. Älskade Lena, du gudabenådade, tack för denna oerhörda rikedom av livsglädje och kärlek som jag och alla andra här har fått del av ikväll. Därför, mina vänner, så ber jag er nu att hjälpa mig att hurra, sjunga Jag må leva och framför allt hissa Lena 58 gånger. Vi utbringar ett fyrfaldigt leve för födelsedagsbarnet Lena. Och leve! Hurra! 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 Nu kör vi på musiken, eller hur?
Pugh Rogefeldt kommit hit, men han fick faktiskt förhinder. Så att därför får vi köra på skiva istället. Men det går också bra. Ni kommer känna igen låten.